Skål då. Ska jag köpa nästa omgång? Vart sitter vi någonstans? Vad heter stället vi sitter på? Strand. Strandbaren. Strandbaren. Ja, vi sitter på strandbaren i alla fall. Ja. Vi fick bo sitt ut. Åh, just det, hörni. Måste berätta. Gissa vilka vi såg. Eller vem vi såg. Vem såg vi? Kan du berätta vem jag såg? Prins Daniel. Jag såg prins Daniel och hans två söner. Eller vi såg prins Daniel och hans två söner när vi gick på strandvägen här. Och Emma trodde inte mig först, men jag var stensäker på min sak. Och sen kollade jag Instagram och ja, det var hans barn och det var han. Så att... Ändå lite coolt. Supercoolt. Nu ska jag gå och köpa omgång två. Ska jag köpa vatten också? Ja, vatten. Men snälla, vad mysigt. Nu har Emma och jag suttit i... Oj, nu ska vi se om ni ser mig. Emma och jag har suttit i solen på strandbryggan typ i 3 timmar. Två, tre timmar. Jag har absolut bränt sönder mig på bröstet och då hade jag ändå smärt in mig. Den där är ledig. Ja. Jag tänkte bara hoppa in här och avsluta den här vloggen. Jag avslutade ju inte gårdagen, tror jag, vad jag minns. Jag tror inte det. Men vi åkte i alla fall taxi hem till
eller till Emma i Haninge. Och i Haninge kom min mamma och hämtade mig, vilket var jättesnällt. Och sen släppte hon av mig hemma. Alltså det var en lugn och städad kväll. Vi hade skittrevligt. Och jag vaknade upp när Leon vaknade 5:45 i morse och mådde bra. Så att det kändes ändå, ja, men det kändes ändå som en skön liksom. Det var lagom liksom. Med tanke på att jag inte har, för det första, druckit alkohol på det sättet. Eller varit ute på det sättet. På jättelänge i och med corona bland annat. Och sen att jag är, ja, men som sagt, småbarnsförälder. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle bjuda på lite. För att jag var tvungen att filma våran första båttur för i år. Mamma och de la i båten idag. Och frågade nu på kvällskvisten om vi ville hänga med dem och åka till Rassa. Och där badade bland annat Rille och Uffe och Alva. Och vi andra satt i båten. Och det var väldigt mysigt. Jag tänker att vi avslutar helt enkelt videon med att jag visar några klipp från det. Och så ses vi igen i nästa video helt enkelt. Ha det bra, hejdå! Ja, nu har vi tur att vi hittar den då. Jag tar den. Mm. Så. Kom. Nu knappar vi. Ja, vi ska.